Ja, men det där ser bra ut. Men kan du gå ner lite mer på knä? Ja, det där. Ja, fast nu måste du ner i ljuset, så gå lite bakåt. Så där, ja. Snyggt. Okej, gå ner igen. Så där. Och så häpp. Häppa! Ja, det är fint. Vinka till publiken. Hej, välkommen till Cabaret Electric. Här kombinerar vi det senaste inom motion capture med scenkonsten teater. Och det är en workshop som vi ska redovisa på Tornrummet på Dramaten den 15 och 16 december. Välkomna.